Ja, jag kanske kan fortsätta lite. Nu klev han ut självmant. Det var inte så roligt att vara instängd i en bil som ser ut som någon typ av skelett. Och när Matte då gick ut, så började han fundera på, jaha, oj Matte, det ser precis som ett barn när du vänder om och går. Eller om du till exempel är ute med en hund och vänder om och går, då kommer de springande. Då kommer de efter sin husse eller matte. De är trogna. Siri, se, jag har märkt att han är väldigt lik en hund. Fast han är en katt. Ibland undrar jag om han har haft ett hundliv. Ja, jag pratade lite om det här tidigare då med andligt och så vidare. Att man, det finns så många idag som är... öppna. Väldigt, väldigt många öppna idag. Vi är ju i någon typ av upplysningens tidevärv. Vi är också i skiften. Medvetande höjande skifte har skett på jorden. Bland det mänskliga kollektivet. Så oavsett vilken medvetandenivå du har. Om du är lite mer robotiserad och bara gör det du alltid har gjort under många år. Om du är ung så ska du ju då göra egna val. Du kan välja den här lite enklare kanske vägen att bara förvärvsarbeta med någonting som du kan. Du behöver inte lägga ner så mycket tanke och energi på det. Det finns sådana jobb också. En gång hade jag ett jobb när jag var väldigt, väldigt ung. När jag skulle ut i arbetslivet. Eller jag började jobba redan innan jag slutade skolan. Jag har jobbat många, många år. Men det var i alla fall då en gång som jag satt och i ett litet, litet rum. Med en sån här gammal, hederlig grå telefon med nummerskiva och jag skulle byta disketter. Så det var för någon typ av inspelningar på ett företag. Jag tror att det var någon typ av oljeföretag, såna här som säljer bränsle till bilar, bensin och diesel. Jag kommer inte riktigt ihåg nu vad företaget hette. Jag vet inte ens om det finns kvar i Sverige eller om det har bytt namn som en del företag gör. De slår sig samman. Jag satt i det rummet och bara bytte disketter. Och så skulle jag vänta tills den här disketten då hade. Det är någon typ av dubbletter eller säkerhetsdiskett. Och då var disketterna tunna. Lövtunna. Och lite böjbara. Stora. Som man stack in i en väldigt stor koloss. Där satt jag. Jag hade en telefon. Jag fick ringa gratis. Jag kunde ringa till kompisar. Men det här jobbet var ju på kvällstid. Eller till sent på kvällen och natten. Man skulle utföra då ett visst antal överföringar. Körningar. Ja, så var det med det. Så jag har varit robotiserad. Gjort det här enkla. Man bara sitter och väntar på att någonting ska bli klart. Och då kan man ägna tankarna åt annat eller ringa en vän, en nära och kär och slå död på lite tid och bara prata lite om ditt och datt. Eller så kan man kanske läsa någonting intressant, intressant bok. På den tiden så blev det ju mest böcker och då när jag läste böcker som ung, då var det ju skönlitteratur. Det var ju mest bara noveller och romaner. Och jag kunde sluka en sån här bok på 2 timmar kanske. Oftast var det ju på en filt under sommarhalvåret. Ute på någon gräsmatta. Idag så är det ju utvecklat det här med tekniken. Och så idag behöver man inte vara så robotiserad. Man kan... utveckla då det här både mediala, andliga, själsliga, ett samarbete mellan alla de här olika
ja, både det organiska och det icke, den icke-synliga världen som jag kallar det för. Där kanske du någon gång har upplevt en kontakt med nära och kära som har lämnat oss. Ja, Agda ropar, han hör mig. Väldigt bra som vakthund. Okej, från det ena till det andra, från ditt till datt, från mörkt till ljust, från ja, svart till vitt, till grått, till någonting mitt emellan, lagom. Okej, nu kanske du har slagit död på lite tid, om du har haft tid och möjlighet att lyssna på mig. Solen, titta. Oh, solen kommer. Titta, och det blir kallare. Men det är vindstilla. Det är härligt när det är vindstilla. Och det behöver inte snöa mer nu. Det räcker. Jag har hört att det är snökaos på många ställen. Om du befinner dig mitt i kaoset. Kan du vara inne, så var inne. Var hemma. De rekommenderar ändå hela samhället här nu att vi ska hålla oss inne på avstånd, jobba för oss själva, vara för oss själva. Och då passar det perfekt att lyssna lite på Bibbish och skriva någon kommentar eller kanske skriva något privat meddelande till mig. Bara det är ärligt, snällt, trevligt, med goda avsikter. Och jag kan tyvärr inte hjälpa till med några stora ekonomiska hjälpinsatser. Jag ger ganska mycket, eller har alltid gett mycket under alla år sen jag har börjat förvärvsarbeta, eller vad man ska kalla det för, fått inkomst och så vidare. Så jag har både hjälpt till fysiskt med bära, släpa, konka, städa, feja, köra, skjutsa. Och så att jag känner mig att jag har gjort ganska mycket. Det är kanske därför min rygg är så dålig. Den kraschade efter 2 avåkningar. Och antagligen så hade jag redan då någon typ av begynnande diskbråck och skador. De har eskalerat, jag har tagit i för mycket, jobbat för hårt. Gör inte som mig, känn efter, vila, byt jobb, ändra ställning. Lyft inte om det är för tungt. Man måste inte bita ihop, utan man kan bara stanna upp. Och lyssna på fåglarna. Eller tuppen Agda. Eller någon motorsåg som jag hör i bakgrunden. Eller så är du mitt i stan där det är jättemycket ljud. Okej, kan du koppla bort det, vila, känna efter vad kroppen orkar. Många kramar till dig där ute. Hej då!